Yeah! Då är vi igång. Amido, låt mig först berätta lite grann om vår verksamhet. För jag antar att de flesta av er inte har hört talas om oss förut. Vi levererar en tjänst. Vi levererar den till fastighetsägare som har flerbostadshus. Vi levererar den till kommuner. Egentligen alla som har passersystem. Därför att idag så har de flesta såna här plåtnycklar. Och om man är en fastighetsägare så är det väldigt jobbigt att hålla på att hantera en massa plåtnycklar. Inte minst tappar man bort huvudnyckeln så är det dyrt att byta alla lås. Så därför sedan ganska många år tillbaka så har vi byggt flera fantastiska bolag i Sverige som Assa med fler som levererar bland annat sådana här passersystem. Ni känner igen dem, små brickor som gör att ni kan komma in i fastigheten. Det kan också vara i mobiltelefoner och lite annat kul. Men inte nog med att en fastighetsägare på det här viset kan ta och höja hyror till sina hyresgäster, vilket hyresgästföreningen är med på, och därmed öka värdet. Det förenklar en hel del. Men om man är en fastighetsägare så köper och säljer man fastigheter också. Och det slutar till slut med att man har väldigt många olika fabrikat utav passersystem. Och då börjar det bli lite krångligt igen. Och vad vi levererar är en tjänst där vi har integrerat alla de här olika passersystemen. Så att man på ett enkelt ställe kan administrera allesammans på ett och samma sätt. Det är vår huvudtjänst Alera. Och enkelhet är en stor del i våra ledord. Och jag ska låta Elina berätta lite grann om enkelheten. Hej, mitt namn är Elina. I denna videon kommer jag visa dig hur enkelt du lägger till en ny blupp till en lägenhet eller personer. Till det behöver du en sån här läsare. Och en sån här blipp som jag kallar det. Man kan kalla det tagg också. Då tar du läsaren och stoppar in i datorn. Så. Sen så klickar man i sökrutan här. Och skriver in lägenheten. Du behöver inte skriva hela lägenheten. Och så klickar man på den här lägenheten man vill lägga till en blipp på. Så klickar vi på lägg till kort här. Sen så stämplar man den här stämplar. Nej, men man tar blippen mot läsaren. Så där. Så klickar man på lägg till. Så. Nu har vi lagt till ett nytt kort. Och du gör precis likadant för personer. Enkelt, eller hur? Hej då! Det är inte så många som svarar nej på den frågan hur det var enkelt efteråt. Och när man ska introducera det här som en ny kund med hundratals förvaltare så är det många som ska ta och jobba med detta. Men att det är väldigt enkelt underlättar ju kraftigt processen att komma igång. Så de går från någonting mer komplicerat till någonting mycket enklare. Tittar man då på det här, för jag pratar om de här digitala nycklarna, plastbitarna. Varje sådan för oss är ett abonnemang. Och för 2 år sedan lite drygt, då hade vi 250 000 abonnemang i våra system. Vi började 2018 med 396 000 abonnemang. Och i fredags när jag började lämna in den här presentationen, då hade vi 620 000 abonnemang. Idag så är de 621 000 någonting. Vill man följa det så är det bara att kolla på vår hemsida för vi live-uppdaterar det hela där. Och det här är ju vår tillväxt. Tittar man sen på en annan väldigt intressant nyckeltal som vi mäter så är det livstidsvärdet på abonnemangen. Och då var det för 2 år sedan ungefär 130 kronor i livstidsvärde per abonnemang. Och nu är det ungefär 170 kronor. Det här har kommit till för att kunna utöka de tjänster bland annat som vi ger våra kunder. Vilket gör att livstidsvärdet på abonnemangen ökar. Och det har ökat hittills med drygt 40%. Det här tror vi att vi ska kunna ta dubbla ytterligare en gång. Den andra intressanta nyckeln här är att man tar antalet abonnemang med dess livstidsvärde. För det har ökat de senaste 2 åren med 350%. Värdet ökar, antalet ökar. Den andra riktiga nyckelfaktorn när man levererar mjukvara som en tjänst, det är hur stor andel av dina kunder stannar faktiskt kvar. Hur nöjda är de? Hur ofta byter de? Och vår behållningsgrad här, retention, 99,7%. Den senaste kunden som lämnade oss, det var för 4 år sedan. Så det var en oerhört hög retention rate, alltså behållningsgrad, på att våra kunder stannar kvar. Några av våra kunder, vilka är de? Stora fastighetsbolag. Du hittar Vasakronan, Balder. Du hittar regioner som Västra Götalandsregionen, Örebro, där alla sjukhus sånt här ingår, och kommuner.
egentligen där det finns passersystem har man det här behovet. Vi som gör det här idag, vi är utvecklingstunga. Drygt hälften av bolaget är utvecklare och den här andelen utökar vi. Vi har också en styrelse, för det bad med min ordförande skicka med, som hjälper till. Där hälften av styrelsen, inklusive ordföranden, är externa. Det är teamet idag. Vi har just ett gäng annonser ute, så har ni personer som vill söka projektledartjänster, säljtjänster med fler, så hör av er. Tittar vi på vår resa framåt så händer nu ett par rätt spännande saker. En är Smart Passage. Det här är en nyutvecklad tjänst där vi tillsammans med SOS Alarm möjliggör att använda den teknologin vi har för att öppna alla de här olika dörrarna som finns där ute. Så att när räddningstjänsten får ett larm till SOS, då fungerar deras digitala nyckel att komma in i de här fastigheterna under just den här utryckningsperioden. Det här gör att de inte längre behöver ha alla de där plåtnycklarna i skåp och möjliggör att för de som inte har plåtnycklar sen, nämligen ambulanser, att också kunna komma in så att inte de står och behöver ringa på porttelefonen när det är ett nödläge i en lägenhet. Så steg 1 tillsammans med SOS nu är att rulla ut det här till alla räddningstjänster och steg 2 till alla flerbostadshus med passersystem. Det här bygger på en teknologi vi kallar DAX, Distributed Access Exchange. Det blir lite torrt och tråkigt här, för vad är det vi gör där? Jo, vi ser till att oberoende vilket passersystem du är, oberoende vem du är, så kan passersystemsägaren ge rättigheten till en annan att ge en tredje part access in till en dörr. Det är den tråkiga biten. Vad det innebär är ju att räddningstjänsten är en sån här tredje aktör. Du vill att de ska komma in när det brinner. Du vill att ambulansen ska komma in när någon har trillat och brutit höften. Och polisen så småningom, de får ändå såna här taggar, digitala nycklar från alla fastighetsägare. Lika bra att de kan komma in när de behöver göra det också. Men du har sådana enkla saker som att kanske mamma ska komma och mata katten för du är borta över helgen. Då kan du dela ut den digitala nyckeln som fungerar för mamma just under helgen. Och det har du fått tillåts för utav din fastighetsägare. Men du kan göra det hela via en app istället. Vad vi mer har siktet på där är att med all den här tekniken, alla paket som kommer. Hur många har haft DHL som har kommit och lämnat någonting utanför dörren därför att ingen svarade och ringde på? Ja, det var några stycken. Hur många har haft det fast ni faktiskt var hemma? Ja, okej, inte lika många, det är bra det. Men paketleveranserna, de kan spara tid med att komma in innanför dörren. Inte behöva stå och lämna paket utanför. Du har alla matvaruleveranserna. Det här är steg 2 på vår Distributed Access Exchange. Och det här området, det är superhett. Det är väldigt, väldigt många nu som försöker sig på att lösa de här sista 30 metrarna in i fastigheterna i hela varukedjan. De flesta försöker göra det här genom någon teknisk pryl som du ska installera på din dörr som gör det kompatibelt med exempelvis en matleverantör. Varför ger vi oss in här? Det är därför att vi har ett par stycken ordentliga uspar. Först och främst, vi är redan kompatibla med nästan alla de installerade systemen som redan finns där ute. Fastighetsägare kommer inte riva ut miljarder utav utrustning för att stoppa in en ny teknisk pryttel för att kunna släppa in Mathem. En annan teknisk pryttel för att släppa in DHL och en tredje för Amazon. Så alla de system som vi redan har skapar en oerhört stor installerad bas. Vi har redan 620 000 eller 621 000 digitala nycklar. Det motsvarar tusentals fastigheter, tiotusentals dörrar som vi redan idag kan öppna. Och tillsammans med SOS så ska det här snart finnas på alla kommuner runt om i landet. Alla flerbostadshus i alla större regioner så att ambulans och det kan komma in. Men det möjliggör även att släppa in exempelvis paketleveransen. Vårt nästa riktigt stora steg, det är att internationalisera den här tjänsten. För en sak du får när du har Amido, det är att även ditt gamla passersystem som du har installerat långt innan man ens hade börjat fundera på någonting som kallas GDPR, blir GDPR-kompatibelt. Du uppfyller villkor för GDPR på den datakontrollen du har. Och för er som tror att GDPR bara hände förra året, sen var det slut. Jag räknar lite snabbt och årstakten är 250 000 anmälningar per år just nu. För ett litet tag sedan så åkte ett sjukhus i Portugal på att betala 4 miljoner kronor för att de hade brutit. Den största boten får väl just nu Google stoltsera med. Jag tror den var på 50 miljoner. Så, ska vi prata lite ekonomi?
vårt resultat och omsättning har ökat. Omsättningen ökade med 2,6 miljoner till 13,8. Och vår vinst förra året ökade lite grann till 1,2 miljoner kronor. Vi går alltså med vinst, stark kassa och vi växer så det knakar. Våra SAS-intäkter, det här är alltså software as a service. Det här är intäkter på de här abonnemangen där en kund betalar varje månad för alla digitala nycklar som är anslutna till systemen. Det ökade med 175% under förra året. Tittar vi lite snabbt på balansräkningen så ökade den med 84%. Och vi gjorde några nyemissioner förra året för att vara säkra på att vi kan genomföra de flesta av de här satsningarna inom distribuerad access exchange. Och gör att vi har 6 miljoner kronor på kassan nu. Därför att när vi tittar på Q1 så har vi ökat intäkterna men vi går med vinst ändå. Så därför behöver vi rekrytera ännu fler, ännu snabbare. För det är ett superhett område. Vi har kapitalet och vi växer så det knakar. Timelinen för oss här, det är att vi nu lägger bakom oss ett år med all time high på 14 miljoner i omsättningen. Idag står vi här och presenterar, vilket är kick-offen på vårat introduktion till att ta och lista oss. För prospektet har Göteborg Corporate Finance som står här utanför börjat fila på redan i förra månaden. Och vi håller nu på och reser garantier för att se till att vi får in kapitalet i de här lite trumpaktiga tiderna när en tweet kan få marknaden att hoppa lite upp och ner. I juli räknar vi med att prospektet ligger hos Finansinspektionen för att sedan göra en spridningsemission i september med en listning direkt efteråt. Och efter det här tar vi då steget ut på den internationella marknaden. Dels med kunder men även på fler marknader ut i framförallt Europa men även annorstädes. Jag tänkte att så här sent på eftermiddagen så kan alla vara glada för en snabb, frisk presentation. Så jag tänkte vi går över till frågor nu. Riktigt långsamma, tunga frågor. Tack så hemskt mycket Jonny, spännande. Ja, du är snabb, ni springer snabbt. Det är härligt. Hur skulle du beskriva läget för Amido idag? Det är väldigt bra. Vi har en leveranspipeline nu som är på över 100 000 digitala nycklar. Så att nå målen att passera 700 000 taggar är inte ett problem. Det har vi redan bland redan befintliga kunder som bara är i leveransskedet. Det låter gött när man är vd helt enkelt. Men jag tänker så här, hur många passersystem, det är i Sverige det finns nu då alltså? Ja. Hur många passersystem är ni inne i kontra hur många som faktiskt finns som ni skulle vilja vara med i? Vi beräknar idag att vi har 15% av alla digitala nycklar vi skulle kunna ha i våra system idag. Men sen har vi en väldigt stor tillväxt bland våra redan befintliga kunder. Tar man genomsnittet så uppskattar de att de har installerat passersystem på ungefär en tredjedel av alla fastigheter de vill installera på. Och konsensus vill vara att de ska upp där till drygt 80% under de närmaste 3-5 åren. Så där ser vi en flerdubbling. Och det här motiveras ju helt enkelt av pengar. För att öka fastighetsvärdena idag är inte riktigt lika enkelt att bara sitta och vänta. Utan om de tar in passersystem och de här tjänsterna så ökar de intäkterna helt enkelt från sina fastigheter. Och det ökar bolagsvärdet. Men hur stor andel av passersystemen funkar ni med? Ja, skulle vi titta på hela världen så finns det många flera hundra passersystem. Tittar man sen på globalt så är det väldigt mycket färre. Där har du kanske ett dussin riktigt stora, men de är väldigt spridda. På de system som finns på svenska marknaden, då skulle jag säga att vi är över 90% i täckningsgrad. Men jag tänker också, jag menar passersystemen utvecklas också hela tiden. Det låter som att det skulle kunna vara ganska utvecklingsintensivt, att ni ska hålla er kompatibla med alla de här. Eller? Det är därför hälften av grabbarna och tjejerna där är vår utvecklingsavdelning utav organisationen. Ja. Och att röra oss ut på den internationella marknaden, det kommer också ställa krav på oss att lägga till fler passersystem. Och med målet med Distributed Access Exchange som ni såg där, det är ju inget mindre än att ha kontroll på samtliga digitala nycklar i Sverige. Vilket har ställt en helt annan kravbild på säkerhet och det med SOS än vad det varit tidigare för våra kunder. Så där är ju en stor del av våra utvecklingsresurser också. Det låter dyrt. Vi går med vinst. Ja. men tar det av era möjlighet att hålla marginalen när det är så utvecklingskrävande hela tiden?
Ja, den utveckling vi gör genererar ju intäkter oerhört fort i och med att vi får ut det hela till kunder. Så en del av utvecklingen gör ju bara produkten bättre för befintliga kunder, vilket visar i den höga retention-graden att de lämnar oss inte. Det kommer ett nytt spännande passersystem in på marknaden som här finns det funktioner vi vill ha. Och så lägger vi till det. Så behöver de inte slänga ut gammalt skrot och in med nytt, utan de kan bara lägga till det där de behöver. Så mycket av utvecklingsarbetet går ut på att hela tiden till att vi är den främsta produkten så att kunder inte väljer någon annan lösning som kanske kan komma i framtiden. Är ni det då? Är ni bäst? Om vi är bäst, Ja. det tycker jag du ska fråga våra kunder. Nej, jag vill fråga dig. Jag är väldigt stolt på vad vi kunnat uppnå här de senaste åren. Vår kundnöjdhetsindex ökade med 10% och lustigt nog så ökade våra medarbetarindex precis lika mycket. Jag tror att de sakerna hänger hand i handske. Faktiskt med nöjd personal, nöjda kunder så blir det en bra totaltjänst. Men jag tänker att de här passersystemtillverkarna, behöver ni accept från dem för att kunna bli kompatibla med dem? Många har ju så kallade API:er som vi tar och integrerar mot. Och nu kommer ju installatörer eller passersystemstillverkare till oss och vill att vi lägger till dem. För hos flera av våra kunder så är det en kravbild att de är kompatibla med oss för att det ska få lov att säljas till de här kunderna. Och det är för att de vill inte ha många system att administrera. De vill kunna göra det på ett enkelt sätt. Så där känns det som en väldigt bra position nu. För vi är öppna, vi vill jobba med alla. Och de är välkomna att komma till oss. Och då kan vi öppna dörren för dem. Dels inte kunderna, men dels även för räddningstjänst, hemleveranser och mycket annat. Så alla tjänar på att data här kan delas. Att det är fritt och öppet, inte slutna proprietära system. Och när vi pratar om det här med räddningstjänst och SOS Alarm och ASSA, hur betydelsefullt är det här samarbetet för er? För oss är det här en jätteviktig sak, inte minst därför att det här är en chans för oss att ge tillbaka. Priset för det här är inte högt, utan för det är en sportstyver de kommer att behöva betala för att räddningstjänsten ska kunna komma raka vägen in genom dörren och inte behöva bränna bort värdefulla minuter på att stå och leka med ett portlås. Så där är vi någonting tillbaka. Det vi får själva, det är en stor spridning på att vi kommer åt alla de här digitala nycklarna och kan hjälpa fastighetsägarna tjäna pengar på det här genom att de kan dela ut accessen så att paketleverantörer, matleverantörer, alla de här kan komma in. Hyresgästerna får det bättre och smidigare. Fastighetsägarna tjänar ännu mer pengar och vi ser till att dela access till alla som behöver det när de behöver det. Men om man tänker så här då, räddningstjänsten liksom, det är en organisation med stor integritet som man säkert kan hålla koll på. Men om man tänker, nu börjar vi prata olika paketleverantörer och så. Finns det inte en säkerhetsrisk här när man kan släppa in fler och fler och fler? För säkerhet Jajamensan. är key verkligen. Lyssnar vi på föregående talare så hörde vi lite buzzwords som blockchain exempelvis. Ja, den teknologin ligger där inne också. Och vi är ett proptech-bolag som vi levererar till fastighetsbranschen. Så det är en oerhört säker lösning med full spårbarhet som byggs och lanseras där. Jonny, han har svaret på allt. Nu undrar jag om Jonny även har svaret på era frågor. Är det någon som vill fråga någonting? Du har svarat på deras frågor redan innan de har ställts. Det är ju fantastiskt. Ja. Allt som är databaserat kan ju också falla med ett strömavbrott eller sådär. Hur ligger det till? Så är det. Det man får är för många avseenden ökad säkerhet, identiteten på vem är det som faktiskt gör vad och vem får komma in vart. Så ökar det ju även sårbarheten om exempelvis du har en så här massivt strömavbrott och liknande. För tar vi just det fallet så kan fortfarande alla med passersystem komma in. De sakerna fungerar lokalt om inte strömmen har gått där. Men vi kan inte skjuta ner nya accesser. Räddningstjänsten kommer alltid in med hjälp av yxan. Värre blir det för ambulans och så där. Men det ökar sårbarheten, gör det. Men samtidigt kan vi säga så här. Ambulansen har inte nyckeln för att komma in idag. Så det enda som sker är att de då kommer tillbaka till samma situation som var innan den här teknologin. Så det ökar säkerheten, det ökar tillgängligheten för de som ska in under just den tiden de ska komma in. Ingenting mer. Men om vi tappar saker som internet och ström och liknande, då är vi lite tillbaka på stenåldern tyvärr. Då är det yxan som gäller helt enkelt. Men du, jag funderar på den här SOS-affären. Det lät ju strålande för er. Skulle ni kunna göra den även internationellt med andra SOS-bolag? Det hoppas jag innerligt. Du ler som att du har någonting i bakfickan. Spännande. Men du pratar ju också om internationell lansering då, som någonting ni vill göra. Ja. Hur stora ser ni er att bli?
Vi är ödmjuka. Är det på Men riktigt? vi ser inte att det finns behov av 2 stycken system för att dela allsammans i världen. Det är Nej. mycket enklare om det finns ett. Om vi tittar internationellt då, är det någon mer som är inne och nosar på det här spåret? Internationellt så tycks de lösningar som kommer att det är hårdvara som man vill placera ut på olika sätt för att uppnå det här. Och då behöver man bara se till att övertyga hela världen om att installera just sin lilla hårdvarupryttel. Vi tror mer på samarbete. Använd det som redan finns där ute för att så snabbt som möjligt tillgängliggöra det för de som behöver det. Men hur mycket större muskler behöver ni för att kunna slå igenom internationellt? Vårt prospekt kommer säga 33 miljoner. Ja. Okej, är ni framme sen då? Det är de pengarna ni behöver? De pengarna tar oss upp till en nivå närmare 10 miljoner digitala nycklar som är prognos. Och vilket hade då mer än 10-dubblat det abonnemangsvärdet som vi ser idag. Men en väldigt viktig sak i teknikutveckling som vi gör är att hela tiden sänka utrullningskostnaden så att det är point and click till slut. Att det kan spridas på vilka marknader, var som helst, när som helst. Och vi bygger även det så att andra tillverkare direkt kan integrera till oss så de själva kan underhålla integrationen om de vill ta del av hela det här nätverket. Sen, du känns ju som en man som står här med mycket gott självförtroende i rollen som vd för Amido. Tack. Men jag undrar också, jättekul, vi pratar massor av möjligheter, men vad är era stora risker? Det sitter ju var och en här i rummet och undrar nu. Stora risker? Ja, man kanske slutar installera passersystem och går tillbaka till plåtnycklar. Internet är en fluga. Kan vi hända. finns det någon mer risk som på riktigt finns? Som på riktigt finns. Ja. Nej, men givetvis är det mycket exekvering här. Abonnemang och det går ju strålande bra just nu. Konkurrenter kan ju alltid komma. Vårt svar på konkurrenter är ju att integrera dem så att de blir en del av själva ekosystemet. Det kan ju komma ner en asteroid på Göteborg. Nej, det blev också en sån där lite farfetch. Okej. Allting brukar ta längre tid och kosta mer pengar. Det som jag ser lite unikt med tanke på att drivit riskkapitalfinansierade bolag innan, det är ju att vi hela tiden här har växt med vinst. Så vi tar och försöker använda varje krona på ett väldigt förnuftigt sätt för att maximera return on investment på det här. Så vi ska inte bara ut och köpa massa marknadsandelar och komma tillbaka och säga hej, vi vill köpa mer marknadsandelar, vill ni ta och finansiera det? Utan vi vill få en bra return on investment på varje krona vi lägger. Var det någon mer fråga här i publiken till Johnny? Ja. Ni ska växa. Vad är det för kompetens ni söker? Vi söker många utvecklare och det är kompetens inom de teknikområden vi helt enkelt jobbar inom där. Sen ska vi utöka vår sälj- och projektledning i Sverige. Anledningen att vi har en leveranspipeline på över 100 000 abonnemang, det är för att det är en hyfsat stor projektledningsinsats med att få stora kunder, liksom Sveriges största fastighetsbolag, det har en stund att rulla ut saker. Där kan vi bli bättre. Jag hade egentligen velat ha en leveranspipeline som var mycket, mycket kortare. När jag började så var leveranspipelinen 200 000. Det är inte bara så att vi bara betat av den där kön, utan det har helt enkelt kommit in mer, men vi klarar av att leverera mycket snabbare nu. Och då försäljningskapacitet. Sen är det så att när vi ska växa ut i Europa och en del i Sverige så går det även mycket pengar till själva marknadsföringsinsatserna. Det är den största enskilda utgiftsposten om man tittar på flerårsbudgeten. Och hur ska ni göra er kända? Ja, det var ju den här marknadsföringen. Så en investering i oss, då tycker jag att ni kan ta och investera lite i Google och Facebook och de andra som kapar reklamintäkter och sådant. Men du, då undrar jag så här, vem äger bolaget idag? Idag så har vi ett par stycken huvudägare som är grundarna. De har drygt 70% av bolaget. Och sen har vi då tagit och gjort spridningsemissioner inför planerade listningen. Så vi har 257 delägare idag. Och det är allt från Indien till USA och allting däremellan. Den stora basen givetvis i Sverige. Hur har de fått nys om er? Ja, vi tog och erbjöd aktier och sen spred det sig ut av bara 17. Vi provade även att göra en liten crowdfunding-runda. Det var det som gav de flesta ut de här internationella. Annars tror jag inte någon från Bangladesh hade lyckats höra talas om oss. Spännande, det kanske är er nästa stora marknad. Vem vet, det finns mycket folk där i alla fall. Ja. Sen då, eftersom du är en man med stora visioner, var står ni om 5 år? Om 5 år, då har vi blivit den tekniska backbone i Sverige och Norden dit alla digitala nyckeltransaktioner går.
Om du ska in någonstans så har det gått en transaktion genom Amido. Då ska man ha väldigt god relation till dig. Nej, det behöver man inte ha. Alla är välkomna. Man måste inte gilla mig. Och vi har tagit och finns på de flesta europeiska marknader hos stora kunder, framförallt flerbostäder. Men det är starkt koncentrerat till, jag tror att Storbritannien då fortfarande kommer vara med i EU vid det laget. Men Frankrike, Tyskland, Spanien. Därför att du idag hittar väldigt mycket av passersystemen där. Drygt 85% av alla passersystem i Europa. Men vi kommer inte tacka nej till kunder på andra sidan pölen eller dylikt. Utan mycket handlar om de passersystem vi integrerar och där våra partners också jobbar. Spännande. Men du, där säger vi tack så mycket till dig, Jonny. Lycka till nu på denna expansiva resa. Tack så mycket, Amanda.